Alltså jag har blivit kallad huligan för att jag har AIK-tatueringar. Så det är ju den här, alltså men det är också så, alltså mormor 75 år liksom. Jag blev kallad för att jag åker på bortamatcher. Och bara för det är man huligan. För att du är på bortamatcher? För att jag åker på fotbollsbortamatcher. Så. Ja. Vad är grejen? I den här podden så reser vi runt om i Sverige och träffar olika kompisgäng. Idag är vi i Stockholm och i studion så har vi med oss Julia, Leila och Frida. Välkomna. Tack snälla. Vad är grejen med er? Vi är fotbollssupportrar. Vi är gnagare först och främst, AIK-are. Yes. Är vi? Dina bästa. Ja. Varför är ni det? Så jag är det genom pappa. Ja. Jag är uppväxt med min pappa själv och ja, jag hade ingen val. Men jag är ju glad för den delen. Hade farsan fått höra att du hejar på något annat och jävlar. Nej, det hade inte gått. Nej, det hade inte gått. Och ni andra då? Nej, jag är faktiskt gnagare på grund av min mamma. Jag är inte född och uppvuxen i Stockholm, men det blev så ändå. Hon är lantis. Jag är lantis, bondegnagare som sagt. Och mamma också? Yes, Ja. Lilla? Jag har ju blivit det på grund av min mammas ex. Oj! Ja, han var gnagare. Så det blev ju vår grej, typ att gå på matcher. Det var ju bara jag och han som gick. Och sen så de gjorde ju slut. Och så hade ju ingen att gå på matcher med. Tills den här kom. Så det var så det började sen. Att man blev mer involverad. Ja, för att förut så var det mest familjeläktaren liksom. Ni är ju inte bara supportrar. Nej. Ni är ju kvinnliga supportrar. Exakt. Det är vi. För jag frågade då ChatGPT om vad en typisk kvinnlig fotbollssupporter är. Det är ju inte vi i alla fall. Är ni beredda? Ja. Så det här är ni då. Kvinnliga fotbollssupporters är på match för att hålla koll på sina killar och låtsas förstå offside-reglerna. Men egentligen är de bara där för att prata om allt utom fotboll. Alltså ChatGPT, alltså vilken kung. Vad tänker ni om det? Stämmer det? Nej. Nej, absolut inte. Nej, inte det bara för 5 var öre. direkt sådär nej. Ja, nej. Ni kan inte bekräfta något? Nej. Nej. Vadå då? Vad tänker ni Alltså om? inte i vårat Nej, fall men i alltså alla fall. absolut att det finns både killar som tjejer som kanske går för att hänga med kompisar eller alltså inte vet så mycket men kanske vill veta. Alltså, så här, jag tycker att det har alltid varit liksom, ja, men att folk har sagt liksom, ja, men tjejer är bara där för att träffa killar eller tjejer kan inte något om fotboll. Det har ju varit så väldigt mycket förut. Nu tycker jag att alltså, Det börjar skifta lite. Ja, alltså nu, jag ser ju mer tjejer hela tiden liksom, som går. Vi har ju vi hänger med mycket killkompisar också. Det är ju inte så att de tror något sånt om oss. Liksom, Alltså vi har ju inte fått någon fråga så här, kan vi du vara offside det? Nej. Så här, av våra killkompisar. Alltså inte av våra killkompisar. Nej. Jag tror att de som tänker att tjejer inte kan gå på fotboll, de går inte på fotboll själva. För de är inte där och ser hur mycket det har ökat. Men tror ni att alla känner så? Jag tror absolut att men alltså, om du är själv tjej liksom, och inte känner att du har några kompisar som vill gå på fotbollen liksom, och såna grejer, då är det ju jättejobbigt. Absolut. Fast är det verkligen det? Ja, men visst, alltså, många tycker det. Alla är inte som dig, Frida. Och kan stå själv i 90 minuter. Liksom. Fast det har blivit en fin grej på Twitter dock. Att folk lägger ut typ, hej, jag har inget sällskap att gå med. Och då kommer ju folk ofta skriva i kommentarerna och säga, men fan, möt upp oss på den baren eller vid den ingången så går vi tillsammans. Ja, liksom. verkligen. Ja, så kan man göra. Ja, så det blir, alltså det är ett öppet och varmt community när man möter väl rätt folk. Ja. Och om det skulle vara då någon tjej då som är där bara för killen, då känner ni... Låt henne. Vad det då? Ja. Bidra till läktaren och gör det. Vad din orsak är till att vara där, det spelar ingen roll. Men finns det några andra fördomar då som ni har mött? Ja, men det är väl typ de som kanske inte slåss. går. Ja, slåss. Det är massa huliganer. Ni skrämmer iväg barnfamiljer. Alltså jag har blivit kallad huligan för att jag har AIK-tatueringar. Så det är ju den här, alltså men det är också så, alltså mormor 75 år liksom. Jag som blev kallad för att som jag är åker livrädd. på bortamatcher. Och bara för det är man huligan. Ja. För att du är på bortamatcher? För att jag åker på fotbollsbortamatcher. Så. Ja. Inte missförstå mig. Så. Nej. Alltså det är alltid så här, okej, men det finns alltid aggressiva, men ni gnagare, ni är alltid aggressiva liksom så här. Och alltså det finns ju alltid folk. Vadå, just gnagare? Ja, men det har varit så i flera år liksom, att det är lite så. Ni är lite mer aggressiva eller? Nej, inte än de andra. Alltså, ja. Men alltså alla lag hatar Gnaget.
Ja. Alla hatar oss och vi hatar alla. Varför då? exakt. Varför hatar alla er? Vi är störst, bäst och vackrast. Man klarar inte av det. Det är så. Ja, det är så. Ja. Sammanfatta lite så här, supporterkulturen. Vad är det? För mig att vara på supporter är ju för det första att gå på väldigt mycket matcher, både hemma och borta. Jag engagerar mig också i en supporterklubb i AIK. För mig är det mest typ mycket så här, man stöttar varandra i vad som än händer liksom. Du vet, det är mycket känslor om laget förlorar på bortamatcher och man har varandra där. På den där trötta bussen hem liksom 04. Och vad gör ni i de här föreningarna? Lite olika grejer, men vi har ju eller bussvärdar som vi kallar det. Så vi är ju med och engagerar typ borta bussar och ser till att folk typ överlever på vägen. Varför då? Varför skulle de inte överleva? Nej men alltså det är ju mycket... Är det stökigt? Ja, det är absolut. stökigt. Mycket alkohol, mycket alltså så här. Det är stört, folk är absolut. taggade. Är ni stökiga? Ja, 100%. Är det då både herr och dam? Alltså jag ska erkänna, jag är väldigt dålig på att gå på damfotbollen. Däremot så har jag börjat nu förra säsongen och ska väl ta mig mer till Skytteholm då den här säsongen. Alltså jag kan gissa, jag är inte Alltså, bra vi att gå har på ingen damernas. ursäkt, vi är bara dåliga. Vi är bara dåliga på att gå på damernas. Och egentligen så skulle man... Alltså man borde ju bli Ja, bättre. alltså man skäms ju lite, gör man Man ju, skäms ju absolut. lite. Varför då? Nej men för att alltså, vi själva är ju tjejer och man vill ju liksom supporta, vi älskar ju laget. Så att man ska ju supporta alltså, Ja, som egentligen så herrar ska som det ju damer, liksom. inte spela någon roll. Varför är det mer här? Men allmänt, damerna känns ju lite bortglömda. Ja, alltså, För det är så här, herrarna drar ju till sig all uppmärksamhet. För det är stora arenor, det är stora liksom, evenemang. och damerna är ju liksom, ja men Skytteholm, lilla Skytteholm. Ja. Jag älskar Skytteholm, men det är ju men en utearena, alltså det är inte samma sak. Nej. Alltså just när det kommer till herrarna också. Jag tror att många tycker att det är fetare med olika liksom, tifos. Många är ju mycket emot det också, alltså bengal och allt det där. Men jag tror att många tycker att det är fetare och större och det är liksom en show på ett sätt. Vad är tifos? Men det är de där stora målningarna man har ovan Innan klacken, matchen, liksom, innan matchen. under pauser och såna grejer. Alla, alltså herrarna har ju naturligt, så är det väl över hela världen, alltså mycket med, herrfotboll är ju mycket större än vad damfotboll är liksom. Och vi försöker väl i ASK hjälpa till liksom. Ja. Men, Alltså inte vi då kanske, men... men alltså själva föreningen försöker hjälpa till. Då kommer vi få testa era kunskaper. Det är dags för quiz. Här kommer första frågan. Trots att det är olagligt med pyroteknik i sportarrangemang så har det ju tänts en hel del. Och kan ni inte förklara vad det är, pyroteknik? Pyro? Ja. Men alltså det kan ju vara allt ifrån en bengal eller Blinkers. blinkers. Så det är ju liksom under de här tiforna som vi pratade om förut så kan det ju då komma till exempel svartgul rök i våran eller det gör ju liksom en fetare bild av själva tifot i sig liksom. Det är ju väldigt mycket av det som sker. Ja. Och det är olagligt. Ja, det kan väl ge dagsböter eller något, tror jag. Men är det för att det är farligt då? Eller det finns brandrisk? Ja, alltså det är väl brandrisk och säkerhet och sånt där, antar jag. Nej, men okej, vi går in på frågan då i alla fall. Ja. Vilka 3 lagsupportrar använder mest pyroteknik under 2024? 3 lag då, som du tror. Så första, andra, tredje liksom. Göteborg. Djurgården, Gnaget. Jag tänkte också säga det. Men Bayern känns Jag vet också inte om som att de Djurgården är har med på den listan. Kanske inte. Nej, i så fall är det till Bayern. Eller? Nej. Jo. Malmö är jävligt dåliga med det också. Jag vet faktiskt inte. Nej, men jag säger Götet, Djurgården, Gnaget. Ja, då säger jag Gnaget, Bayern och Götet. För det känns inte som att Djurgården är med där. Nej, men jag tycker inte att Bayern ska vara med där heller. Jag vet inte. Men jag står fast i alla fall vid Göteborg och Gnaget. Sen så är det oklart faktiskt. Svaret är då nummer 1, Göteborg. Som ni alla... Det hade ni koll på ändå. Ja, men de hade otroligt mäktigt bengaltifo här förra året. Nummer 2, Hammarby. Ja, det var Bayern alltså. Tänk om inte vi är med på det här. listan. Och nummer 3, Djurgården. Nej, fy fan. Ja, dåligt av Gnaget Det var alltså. besviken. Ja.
mer pyroteknik 2025. Så ni är, så ni är liksom besvikna på det? Ja, 100%. Men det var ju olagligt. Ja, men det är tillför olagligt. en stämning liksom. Ja, det måste ändå. Ja, alltså vi som inte gör det, vi har inte gjort något liksom. Nej, Så det är kul att kolla Jag är på. ytterst besviken alltså. Vi går vidare. Ja. Nästa fråga. 2024 så var det rekordmånga supportrar som fick tillträdesförbud för premiären av Allsvenskan. Hur många var det som blev portade? Det här har jag läst, men jag kommer absolut inte. Ja, jag vet faktiskt inte exakt hur många det är, men det är väl över 20. Alltså 20, mellan 20 och 50. Jag har ingen aning. Det var lite. Över hela Men Allsvenskan. jag tror inte det var så jävla många eller. 170. Du säger Leila säger 170. Okej, men jag Det säger... känns lite med 50. Okej, men 70 säger jag då. Julia säger 70. Jag säger 160, 65. det kanske. Nej, nu har jag 50. Frida säger 6. Okej. Och den som var närmast var Leila. Va? Alltså inför säsongen. Inför säsongen så var det 224. Ja, det är ändå rimligt. Det är ändå rimligt. Fina. Så. Du var jätteosäker. Jag var det. Jag ska inte spela. Leila Det är du ändå stod rimligt. fast ändå vid dina 170 Men det var, där. alltså Ja, men det kändes Alltså väldigt var det lite typ med 50. önsketänkande att det var 65? jag tror Alltså, det. Vad började du med? 20? Alltså, det alltså de stänger av alldeles för mycket folk som... Är det så? Vadå då? Har du blivit det? Nej. Har Jag får någon gå av er fotboll. blivit Nej. avstängd någon gång? Nej. Men vad tänkte du där? Alltså de stänger ju av folk från fotbollen innan det har kommit en dom. Det är väl inte. Varför ska man straffas innan man är dömd? Ja. Alltså det är många väl- blir friade från det. Så jag vet inte. Döm folk innan jag säger att folk inte får gå på fotboll. Men det är väl ändå flera miljoner Ja, personer det är som går på matcher. så är det ju. Ja. Så Om man att, tänker så. Då är det ju inte så många Nej. om man tänker på den skalan. Liksom. Nästa fråga. Sommaren 2023 så la Bianca Ingrosso upp en bild på sin Instagram där man kunde ana AIKs John Guidetti. Säger det rätt? Gudetti. Guidetti. Ni kan ju säga John Gudetti. i bakgrunden. Oj, är det någon? Ja, okej. Fortsätt. Bianca Ingrosso la i alla fall upp en bild där man kunde ana honom i bakgrunden. Något som upprörde många AIK-supportrar. Jag vet. Vilken festival Jaha, nej jag vet inte. Jo, togs jag vet. bilden på? Way Out West tror jag. Var det inte... Nej, Var var det det inte inte... Bås? Jo. Jag Ja, kommer det inte var ihåg vad någon- den heter. Jag tänker på... Nej, jag tror det var väl Bålsta tror jag. Eller Båstad eller vad. Jag kommer inte ihåg vad festivalen heter. Inte Bålsta. Båstad. Ja, jag ändrar mig. Jag tror också att det är Båstad nu. Jag kommer inte ihåg vad festivalen heter. Och Lilla? Men jag tänker ju på den som är på... Du tänker på Lollapalooza? Ja, Den var inte ens exakt. för. Nej, den var inte för. Okej. Ja, men då kanske det är Way Out West då. Det säger Way Out West. Ja, kör på det. Svaret är Summer On-festivalen. Och det är ju den där I Båstad. Båstad. Ja, Ja, exakt. det är Båstad. Snyggt! Ja, bra koll. Alltså ni hade ju väldigt bra koll på de här frågorna tycker Ja, jag ändå. men just den bilden gick ju viralt och det var mycket debatter. Det var och svårt hit och att dit. missa den. Ja. Men varför var man så upprörd över det här? Var ni upprörda över det? Alltså jag blir så här... Har han ledigt, låt han ha ledigt. Liksom. Ja. Alltså, folk blev upprörda för att han var och söp typ, och var på en festival när han är professionell fotbollsspelare. Jag tror mycket att det har just med John Guidetti att göra för att när han kom till AIK så hade man så mycket förhoppningar och tankar om honom. Han levde inte riktigt upp till de förväntningarna i början, vilket gjorde att när folk såg honom på en festival istället för att typ hårdträna för att göra mål i Gnaget efter sommaruppehållet så folk blev lite ledsa liksom. Okej. Jag älskar John Guidetti. Det måste jag ändå säga. Så du... Fan, han är så hatad. Ja. Alltså jag är number one supporter här. Ja, men vi gillar också John Guidetti. Ja. Men... Jag kanske inte älskar honom, men alltså det var ju... Men bra, hur många rätt fick ni? Ni fick ju ändå ganska många rätt tycker jag ändå. Alltså, det var bra jobbat. Jag och mina 20 avstängda. Ja, det var de. Alltså, vad önsketänkande, det var tror jag. önsketänkande. Ja. Ja. Men bra, good job. Men kan ni inte berätta hur då? Ni tre, hur blev ni tre? Varför är ni tre här idag? Vi så helt klickade plötsligt och så sen drack så vi blev... bira och satt ihop typ. Ja, och sen dess var vi bästa vänner typ. Men hur ofta hänger ni då?
Alltså på senaste har det blivit lite dåligt. Ja, vi har Alltså faktiskt jag och blivit Lilla har ju dåliga. Lilla också. Jag kallar henne för Lelle ibland. Men vi har hängt väldigt mycket de här senaste 2 veckorna. För det har varit mycket AIK-sammanhang också med hockey och Vi har ju blivit Jag tröjsläpp missade och- en fotbollsmatch. Nu ska de och trycka upp det här i min Ja. Du har missat en. Jag missade en på alla hjärtans dag. Ja, alltså verkligen. va? Varför gjorde Varför du det, du gjorde För att Julia? jag där, har en Julia. pojkvän som hejar på ett annat lag tyvärr. Men okej, så du har en boyfriend som hejar på ett annat lag. Ja. Hur kunde det hända? Ja, Hur kunde det ske? alltså det var väl också lite så att... Och hur besvikna blev ni? Eller liksom, vad kände ni? Okej, vilket lag hejar Djurgården. Djurgården? Det är ont att säga. Nej men alltså det är lite kul. Alltså, Är det lite kul? ja, jag tycker Alltså det är lite kul att vara gnagare och som djurgårdare kan jag tänka. Ja, Då får man alltså ju bara det är mycket derby. roligt förutom när vi förlorade ett derby och det var, då har jag Ja, aldrig hur gått gick det sådär. då? Alltså derbydagar är ju alltid lite hetsiga. Ja. Och hur gör ni då när det är derby? Nej men alltså jag åker ju alltså, typ så 10:00 och träffar de här. Och han åker och träffar sina kompisar. Och sen så ses vi väl hemma på kvällen. Ja, ni gör det, men så om ni möts liksom, ni har inte alltså så här, Nej men möts alltså på man vägen hänger, in ju, eller? nej, men man hänger ju på helt olika ställen. Alltså om vi är hemma derby så är vi i Solna och de är någon annanstans. Och det är ju väldigt så här, separerat av polisen och alla. Liksom, att vi, alltså, gnagare och djurgårdare ska inte gå vid samma Så det ställen. inte Liksom. blir bråk liksom och stök. Men vad skulle hända om du, Julia, drog med din Djurgårds? Nej men det hade, nej, nej, först och främst han Hur hade hade aldrig det- gjort det. Han hade aldrig gjort det. Varför då? Alltså, ja, för att han är djurgårdare och Han han hade inte hatar gjort det. alla Om man- gnagare. Men om du bara, det är slut mellan oss om inte du följer med mig på den här Ja, matchen. då hade han gjort det. Men hade Julia ens sagt det ultimatumet så hade vi kollat på Julia och bara, Ja, alltså, jag nu har hade ju tappat aldrig det. gjort det för jag vill inte ha med honom. Alltså, det är lite hela skönt också Sverige hela den här, skrattar. ja men det är lite skönt att ha också sin egna grej. Ja. Alltså så här, han träffar sina kompisar och jag träffar mina kompisar. Men jag måste ändå fråga, hur mycket skulle krävas för att du gick På Djurgården? Ja, Över min döda kropp. ja det är så. Ja, ja. 1 miljard Ja, då får han skylla sig själv. Alltså, då är det 1 slut. miljard. Nej, kronor får du. nej, Nej, du skulle inte gjort det. nej. Men okej, men så det finns inte en chans liksom, Nej. att det. Nej. Ni har aldrig bråkat om? Nej, inte om fotbollen. Nej. Har ni Alltså, andra bråkat med Julias pojkvän? Nej. Nej. Eller vi hetsar ju lite med Jag har honom. väl hetsat Men det i får han ta. början när ni dejtade. så Men det ni är kan inget. alltså vara vänner med Ja, ja. folk som Ja. hejar på andra lag? Liksom. Ja, absolut. Ja, det Man går. hatar bara varandra under den dagen. Ja, men annars så kan man mötas liksom. Ja. Ja, det är ju fint ändå. Om man vinner derbyt då såklart. Ja men vi gör ju det. Ja, annars. Annars är det inget kul. Prata inte på mig på en vecka annars. Men hade ni kunnat vara tillsammans med någon från ett annat lag? Min sambo håller på samma lag så nej. Okej. Ja. Så nej? Ja. Det hade aldrig kunnat? Nej. Varför då? Alltså, eller, Du förstår inte Julia? alltså, jag, Det är lite så, man väljer gick inte inte vem så man bra, blir men kär i nej, heller. så är det ju. Nej. Nej. Men jag skulle nog inte kunna vara tillsammans med en människa som inte förstår vad det är jag gör. Nej. Ja, exakt. Ja, alltså, generellt inte är en del av supporterkulturen. Ja, det Man hade måste funkat. veta vad man ger sig in på liksom. Ja. Mm. Men generellt då med dating, hur går det för er? Ja, men du har ju... Nej, Ja, jag har sambo. Jag är den enda singeln här. Ja. Nej men vadå? Hon är kräsen. Så Leia går på fotboll Ja, för jag är att äga lite killar. kräsen. Jag kommer dö själv med massa hundar. Du kommer dö själv med Jag massa kommer dö hundar. själv med hundar. Ja, men inte katter i alla fall. Nej. Nej. Nej, inga katter. Men du raggar lite på matcherna eller? Nej, på matcherna. Kanske inte under matcherna. Inte under matcherna? Efter matchen. Efter Nej, och jag innan? raggar inte efter matcherna. Men har du aldrig raggat på någon under matchtid? Eller efter eller före? Eller, Det hade vi alltså- skrikit på henne. Va? Sjunger på match. Okej, så det är jättedåligt att ragga på under liksom Nej, man supportersammanhang? får ju göra det. Jag har blivit Ja. tillsammans med Ja, min verkligen. sambo genom AIK. Ja. Så vi träffades på en bar efter en match. Kolla. Ja. Så det är okej att ragga på folk efter match. Då tycker jag att vi går vidare till våra följarfrågor. Och då är det ju så att våra följare som följetänk till har skickat in några frågor just till er som supportrar. Så att jag tycker vi kör. Första frågan. Vad är grejen med att vara så högljudda och våldsamma? Ja, där kommer man ju till den här våldsamma grejen. Ja. Fotboll är inte våldsamt, alltså så. Men högljudda, ja det är en stämning. Alltså man sjunger för sitt lag. Det är Man mycket jublar. känslor. Man jublar Alltså, för sitt lag ja. när de gör mål. Man skriker om de andra gör mål. Alltså man blir arg liksom. Alltså, ja, det är mycket känslor. Man blir frustrerad, man blir glad.
Och det visas och det hörs och det syns. Sen tänker jag också så här, hur kul är det att vara på en fotbollsmatch om det hade varit helt tyst? Alltså det hade ju varit skittråkigt. Den våldsamma delen då? Alltså, varför folk är våldsamma, ja. Varför är folk våldsamma som inte kollar fotboll? Alltså det kommer ju alltid finnas personer som gör handlingar som är fel. Varför slåss folk på skolgården? Varför slåss folk i tunnelbanan? Varför slåss folk efter krogen? Vet inte. Ja, men man känner kanske mycket känslor. Det är det som... Ja. Känner du nöjda med det svaret? Vill du gå vidare? Ja. Nästa följdfråga. Hur många gånger har ni blivit utslängda från en match? Aldrig. 0. Aldrig blivit utslängda? Nej. Men vad skulle... Det är liksom något... Alltså du blir nog inte utslängd från en match om du typ inte ligger däckad i ett hörn. Eller om du börjar... Om du startar bråk. Liksom. Alltså på liksom läktaren. Och någon ordningsvakt drar ut den typ. Men händer det? Nej. Alltså det är väldigt sällan. Väldigt sällan. Ja, För då bråkar man med varandra. ja exakt. Med Jag har sina egna aldrig polare varit typ. med om att någon skulle bli utdragen från arenan. Alltså jag har inte sett det. Men alltså, har inte supportrar generellt typ i media och sådär, ganska negativt rykte? Jo absolut. Varför är det så? Ja, men det är väl det här med, alltså det har hänt våld till exempel inom fotbollskretsar. Liksom så här, då blir det att alla har det, eller alla är våldsamma. Det bränns bengaler, det är olagligt. Och det är olagligt. Och, Det har kastats bengaler, det är också farligt och olagligt. Gör ni det? Men nej. Nej. Men det, alltså, problemet med det är ju att det är ju vissa personer som gör dumma beslut. Och att säga att alla är på ett visst sätt, det blir kollektiv bestraffning och vi alla är inte såna. Nej. Så jag tycker media målar också upp fotbollssupportrar som att vi är de vidrigaste personerna som finns i hela världen. Men det händer mindre brott på en fotbollsserie än vad det gör på en festival eller en lördag på krogen. Så man kanske borde ha hela faktan straight innan man... Men gillar ni inte lite den här hetsen? Liksom? Att det är... Jo. Alltså det tillhör ju fotbollen, alltså tycker jag i alla fall. Ja. Folk hade aldrig gått på allsvensk fotboll om det inte vore för supporterkulturen. Nej. Ja, vad är det hetsigaste ni har gjort? Oj. Alltså i fotboll, På ett derby typ? Alltså man har väl säkert man har säkert kastat en bärs in som man har riktat den mot planen, men den kommer inte så långt. Den kommer väl liksom på Leila. Ja, den kommer väl på någon annan liksom. Nästa fråga. Vad är grejen med ett derby? Rivalitet. Ja. Alltså där är det också extremt mycket känslor. Alltså man är ju uppvuxen med att hata de andra lagen liksom. Stockholmslagen alltså, liksom. Kan du förklara vad derby är lite? Ja, men derby är alltså när Stockholms derby är ju liksom när två lag möter varandra. Det finns ju Göteborgs derby, alltså när Göteborg-lagen möter varandra också. Men när till exempel Gnaget möter Djurgården eller Djurgården och Bayern. Och vad händer på de här? Frida brukar gråta och ha ångest i 24 timmar. Ja, alltså jag mår dåligt en vecka innan och en vecka efter typ. Alltså om vi har förlorat då. Vilket inte ens ofta. Men det är ju... man är ju stressad. Man blir ju lite... Ja, man blir stressad också innan för att man känner ändå mycket folk som är till exempel djurgårdare eller bajare. Då vet man liksom om. Man kan ta på stämningen om man är på jobbet typ. Och det är en bajare som är där och man möter Bajen om 4 dagar. Man vill vara lite hetsig och sådär innan, men man vet att det kan också slå väldigt hårt sen efter matchen om man inte har levererat liksom. Jag mår oftast otroligt dåligt. Alltså det är den värsta matchen jag vet att gå på. Fast det är också de roligaste också. Jag är illamående, ont i magen. Men vad är grejen med alla de här känslorna? Alltså, det är ju inte ni som är på plan liksom, som spelar. Ni supportrar. Vad är det som gör att man känner så här mycket? Jag tror de där känslorna är väldigt svårt att beskriva. Ja. Det är svårt att säga vad man känner när man är i det för någon som inte är i det. Det är liksom, man älskar... Alltså om någon kommer och säger alltså jag älskar de där gubbarna som spelar på plan liksom. Så mycket att jag skriker varje helg och jag liksom står där och liksom hejar på dem på liksom egentligen främlingar som spelar. Men det är liksom för sporten, det är för liksom själva grejen. Men alltså det är ju lite liksom, som det är svårt att förklara. Ja, vad är det som dras in i en? Alltså vad är det som gör att man blir så arg? Och för det finns det, man har ju hört liksom att folk kan så här, skrika så här glåpord till folk hur som helst som är på plan. Eller liksom att man tror på något sätt att man äger dem. Alltså det är så här, eller är det att gör man det? Eller hur går tankarna kring? Alltså,
Det är svårt att förklara. Det är Alltså, jättesvårt att förklara. varför jag känner så mycket känslor för Gnaget, det vet inte jag. Jag är uppväxt med det. Alltså det blir ju, det är ju liksom en del av mitt liv. Det laget är en del av mitt liv och supporterskapet och allt liksom. Så att det är en stor familj liksom. Och det är många tårar som fälls. Alltså, Alltså, på ett sätt. Alltså om en spelare lämnar, då gråter man liksom, så här. Säsongen börjar, då gråter man. Säsongen slutar, då gråter man. Alltså det är floder som... Nej, men det är ju också en väldigt stor del av vårt liv. Alltså, nu kan jag bara tala för oss tre eller för mig själv. Men det är ju en väldigt stor del av mitt liv, vilket gör att man lägger mycket tid på det. Man lägger mycket energi på det. Man lägger mycket pengar på det. Man är hela tiden uppdaterad. Okej, har det hänt någonting i AIK just nu? Har vi fått en ny spelare? Har någon gått ifrån Gnaget? Alltså jag kan fatta att folk som inte är med i det inte förstår. Sekten. Ja, men det blir lite som en så här religion. Alltså, typ. Men kan man bli blind av det? Ja, säkert. Hur då? Alltså folk kan komma med ren fakta. Liksom, bara det här. Och jag är så här, nej. För Gnaget är bäst. Alltså så. Sen så kanske man måste... Alltså det här, men så är det med alla lag. Liksom. Men har ni aldrig så ifrågasatt er själva? Så här, gud, det här är för mycket för mig. Jo, liksom varenda vecka. Alltså speciellt dagen efter. Varför? Nej, men ibland så blir det mer intensiva perioder också. Och då blir man ju så här, jag har verkligen inte hunnit med någonting. Alltså jag har knappt hunnit träffa min familj. Jag har knappt hunnit äta, sova, typ duscha, tvätta liksom. Men på något sätt så gör man gör det också för att man tycker det är kul. Så det blir inte heller jobbigt och ansträngande. Liksom. Vad är det bästa då med supportkulturen? Alla är välkomna. Vi delar känslor med varandra, du vet, under matchen. Vi skapar nya vänskaper, relationer. Folk blir vänner, folk blir kära, du vet. Det är fint att se och fint att vara med om. Alltså gör vi Gnaget mål så kramar man liksom främlingar. Alltså det är verkligen, det är gemenskapen. Vi märker ju hur mycket våra spelare också är, alltså presterar beroende också på supportrar. Att när man är van med mycket supportrar, så blir det ju liksom... Det blir mäktigt. Ja, alltså de har ju någon att köra för då. Liksom, så här. Och det är det ni vill bidra med. Vi är AIKs 12:e spelare på planen. Det var fint sagt. Verkligen. Poetiskt. Alltså spelarna säger det också. Ja, det är så. Nu har ni varit här, ni är fotbollssupportrar. Om ni skulle vilja höra ett annat typ av kompisgäng som ska ha någonting gemensamt, ett intresse eller en egenskap på något sätt. Vad hade ni velat... alltså vilket kompisgäng hade ni velat skulle komma med i nästa podd? Jag har en sån. Epa-raggare. Mäktigt ändå. Fina epa-raggarna. Ursäkta mig, men vadå? Nej, jag tänker, vad gick snett? Får man säga så? Vad gick snett? Nej, men vad är grejen med bilarna? Du slipper gå. Nej, men alltså, det är kidnapparbilar. Jag skulle inte... men det var ju över. De åker inte i en vän. Nej, men vad hade du velat fråga? Det är hela typ grejen. Så har du träffat en epa-raggare? Ja, verkligen. Någon gång har jag väl gjort det. Alltså jävla stockholmare alltså. Men för du kan ju berätta hur de är. Jävla stockholmare. Vadå jävla stockholmare? Håll käften. Men vad är fördomen om epa-raggare? Vad är det du tänker? Jag har ingen fördom så, utan bara så här, ni glider runt med typ så här fula bilar med liksom LED-lampor. De kommer ta hårt av det här. Och de sitter alltså typ så här hur många personer som helst i den här bilen och tycker de är så jävla coola när de glider runt på Sveavägen liksom. Med musiken i högtalarna och liksom röda LED-lampor liksom. Du vill bara så här, vad är grejen? Vad är grejen med det? Kan någon förklara, för att jag undrar varje gång jag ser en sån bil. Ja, bra. Och med de orden så vill jag tacka för att ni ville komma hit idag och berätta. Tack för att vi fick gå med. Ja. Och vill du ha mer av Tänk till, glöm då inte att följa oss på Instagram, TikTok och YouTube. Och vill höra mer av podden så finns vi där poddar finns. Och vill du tillsammans med ditt kompisgäng vara med i podden, då kan ni alltid DM oss på Instagram på Tank till. Till nästa gång har vi ett helt nytt kompisgäng. Vi hörs då. Hej då!